hade bara två snus. Jag hade behövt ha fyra till. Så då har vi problem. Har i... Jävlar. Pojkar, flickor, damer här. Exakt. Idag ska vi fixa den bilen som åker där bak. Mikos Cadillac. Bytt startmotor. Sen byta olja, filter. Peppar! Motorväxellåda. Är tanken. Och jag ska vara full. Ovanligt. Nej. Men vi ses uppe på en Hylte i Mikko och Kevin ska jag. Sen sätter sig i sin jävla bajsbil och skämmas. Åh, oh, det är så bra fan. Kallt. Jävla rökare! Ja! Har du lignin också? Ska vi klara oss i fäll där? Det borde vi göra. Vad gej, han är enhjulare bara. Varför man inte kör BMW? Ska visa hur man byter luftfilter på en Tesla. Ja, you're släpping den så. Det gör man här. Ja, den luftfilter. Varsågod. Jävla fläsk, Doris. Sen vi ska ta till här. Och knacka till här. Nej, jag hade till dig skojat bara. Tänk så hade du tappat. Det hade jag. It's new. Wow. Wow. Det är inte jobbigt, va? Det ser ju fan ut som att satt plast på, eller? Åh. Oh. Hela vägen. Gjorde du det eller? Nej. Ja, om man träffar hålet. Och Karo, är du nöjd med dig? Släck lampan, pojka. Alla med hela hålet. Nej, jag är tjupati. Så fort en kille börjar låta, vet du, då jävla händer. Tror du Kasper och Max? Gammal glad. Klicka på honom, du får 10. Nej. Nu drar jag hjälpa er då. Det kommer ju en jävel att bara störa oss. Satsa sig jämte oss ju. Såg du här va? Tjötar ju som fan. För att den här är skållhet nu. Ja. Du kommer missa oljedunken. Nu kommer jag definitivt missa det. Kommer du inte? Kommer jag ju. Jaha, vad bär du då? Det är fin olja. Ja. Ja, det är bra att man tar grusiga fingrar och försöker känna om det är grus i oljan. Nej, alltså den är, det är ingen skit i. Jag tyckte bara den var lite mjölk typ. Eller? Var det 580? Nej. Jag är rädd att det är fan kvar olja. Det är olja kvar. Satan, du har för fan spräckt huvudet på det. På sprängkåpan. Till startmotorn. Det med. Mm. Kör lågt så. Det blir kul så. Ja. Aj! Fan, jag får stöt av lampan. Får du det? Ja. Det är nog därför den är bra. Åh, oh, den kommer ju explodera så. Kevin? Ja? Din lampa kommer nog fan explodera så. Vadå? Den bara började skimra grejer. Ja, men det märker vi snart.
Den är tung, tänk på det. Låt så in i helvete. Sen har du ju alla småkablar till och med, va? Ja. Så, vi har tömt lådan. Motorn, bytt oljefilter, luftfilter. Startmotorn har låtit så in i helvete när han har startat. Alltså det är verkligen hela tiden. Ha? Så han beställde en ny, skulle vi byta. Men så, vi hittade problemet i alla fall. Men inte just nu när jag så visar. Ja, men vänta lite, ska ni hela se. Här ser ni. Ni ser. Sprickan där. Oj. Där. Så antagligen har ju pinjongstången flyttat på sig när han försökt starta. För även kuggorna på. Hur kan man se att få det här på. Man ser. Där på spetsarna. Att det är lite skadat. Men vi byter den. Vi ska se om vi hittar någon som kan svetsa tråget. Vi ser om någon kan svetsa tråget. För det var ju ingen bottenplugg. Så okej, vi har ju bara ett hål rätt igen tråget. Så vi ska se. Om man spelar rätt bra om du måste gå. Hur gör du? Jag bygger en sån. Det är inte mycket som har. Han ska fixa hasplåt och växlar. Eller tråget. Så ska vi upp med skiten. Ja, nu är det ju så att Peplon och Peplon håller ju på här för fulla muggar. Så ska vi ta en kik och kolla här vad han håller på. Hej åt helvete. Vad är det ni håller på med? Vi får inte ge startmotorn, verkligen. Men där känns han rätt, eller? Där, ja. Ska han verkligen vara där? Inne? Du vet, bilar från 1966, det är ju ingenting man bara... Som typ Momos 240 eller vad nu skulle vara. Så, nu är allt färdigt. Tråget är på plats. Startmotor fick vi till. En sån dundertabbe. Jag kan visa. Va? Alltså, jag tänkte bara säga, vad fan gör jag för nytta? Varför höll jag ens kvarna? För att jag... Navlade. Ja. Ja. Nu gör jag då. Vänta. Där. Akta lampan! I alla fall. Satt en kabelsko som gick in i lådan. Därför inte kunde spänna den ordentligt. Eller i sprängkoppen rättare sagt. Eller hur Simon? Ja. Oh. Sen svetsade Kevin på... En hasplåt på växlarna. Den är bara ditpunktad. Så det är nytt filt i lådan. Akta lampan. Ja. Åh. Jävla kukmille. I fippo va? Det är för skönt mycket. Du behöver inte glasen då. Olja ifyllt i motorn. Oljefilter, olja bytt, växellåd, spackning, filter i lådan. Olja så sitter han. Eller Rico? Ja. Jaja. Vad säger du Simon? Jag har flugit i ögat. Är du pumsig? Nej du. Jag är pumsig. Pff, sover aldrig. Har du varit gött att jobba eller? Ja, fan. Missljud. Och start i hallå, tack. Ja, vad ser du? Det är bra att du sitter i skottlinjen, du vet. Ja, om i alla fall bara ja. Pang. Vi bränner. Sen alla växlar i 3 sekunder. Men du bygger olja. Eller har du ingen vakuum? När man har bytt olja, varje växel 3 sekunder innan man kollar. Alltid har bilen igång. Tack. Kolla en inspektera motor. Är det bara högt kolla? Va? Är det bara högt? Nej, vakuumläcka. Vad thank you.
jävla ankarbjörn. Vad är det med BMW enhjula? Nej, BMW enhjula. Har du sladdat då? Ja, det har jag. Sladdat med. Jävlar så. Får jag vara fet i fred eller? En jävla fitt huvud. Du är så jävla grinig då. Åh, jävlar. Ja, vad fan? Nej.